Jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Man saknar som ord. Här sitter man i Jönssonligans gamla Impala med faktiskt den basker som Sickan hade på sig och hans briller, kan jag säga. De är starka. Det blir inte så mycket mer kult än det här. Det här tar nog priset. All time high. Ja, det är en riktig kulturhistoria det här.